nummer 6. Åkare Liss mycket snabb, tar täten i första kurvan. Vi har sedan nummer 5 och Heijers B. Sen är det nummer 3 Blitz Byttensorg som går som första häst i andra spår. Sedan följer på innerspår nummer 9 Danish Carry. Så pressar 3 Blitz Byttensorg, övertar täten 10 och 4 första 5. Andra häst är nog nummer 6 Åkare Liss. Sen följer 9 Danish Carry, 5 och HSB, där är sen nummer 11 McEntee. Och efter den nummer 12 Alfas Gold på innerspår som fjärde häst, 4 Senono. Och sen följer Bruce Springsteen häst nummer 10. Det är nummer 11 McEntee som går i tredje spår, fortfarande leder framåt första varvet, nummer 3 Blitz Byttensorg före häst nummer 6 Åkare Liss. 12 och 5 första 1000. 1,12,5 och nummer 3 Blitz Byttensorg leder där som andra nummer 6 Åkare Liss. Vi har Danish Carry nummer 9 fortfarande som trea på innerspår, utvändigt om den är 11 McEntee. Så försöker också nummer 12 Alfas Gold, men det är en bra bit fram till ledaren som är nummer 3 Blitz Byttensorg. Och den drar på, har skaffat sig ytterligare längder, galopperar genom nummer 6 Åkare Liss. In på upploppet kommer 3 Blitz Byttensorg, leder med en tiotalt meter, det behöver räcka. Kanske det blir ännu mer innan mål här. Ove Lindqvist i sulken bakom Daniel Wickberg tränande Blitz Byttensorg.